Jag heter Ulf Steneryd, är fordonschef på Structon Rail. Structon Rail är ett järnvägsföretag då, som har eget tillstånd att bedriva järnvägstrafik. Och i det har vi då en säkerhetsstyrning som ska tillse att våra fordon och maskiner är trafiksäkra. Och för det är det väldigt viktigt att vi har då ett förebyggande underhåll. Idag använder vi checkproof för daglig säkerhetskontroller, underhåll, besiktningsavisering, skyddsronder, stort sett allt det vi behöver ha checklister. Ja, vi har ju, under en längre tid har vi tittat efter någon form av system som vi skulle kunna eliminera pappersblanketter och att vi jobbar i flera olika system. I en daglig tillsyn så ser föraren direkt att det, om det finns brister eller fel som inte åtgärdar det. Och sen att vi kan använda dominmatade data via Checkproofs API för olika former av analyser. När vi gör kontrollen i Checkproof så gör vi kontroll av bromsar, hjul, ledningar. Om det skulle vara några speciella avvikelser, då för vi in i Checkproof vad det är för fel och så vidare. Sen går det an till reparatören som har lättare att hitta felet. Då ser jag var någonstans maskinen är och vad felet är. Då får man ju åka till maskinen och lokalisera felet och titta vad det är för någonting och reparera helt enkelt. Och sen när man är färdig så knappar man av felet i Checkproof och det ser maskinoperatörerna att det är färdigt. Jämfört med hur vi jobbar förut är att vi har mycket mindre pappersblanketter. Nu jobbar vi ett och samma system. Att all den här datan som kommer in, att det går att få ut den och analysera den. Det är faktiskt en av grunderna till Checkproof också. Att vi tittar på just det här med datansamling. Jag vill också framhålla då att Checkproof har varit väldigt lyhörda för önskemål om förändringar eller utveckling. Så att det vill jag verkligen ge mig en eloge för. Plus en bra support.